5-3 hemma mot Leksand, fjärde raka segern. Hur går tankarna i ditt huvud just nu? Nej, så jävla underbart. Jag är bara ren glädje. Det är sjukt skönt. Jag hoppas vi kan fortsätta på det här. Varför vinner ni idag? Jag tycker att vi är ett bättre lag. Vi är inte riktigt 100 idag, men ändå vinner vi, så det är så jäkla starkt. Gött. Berätta om målet du gjorde, det var himla vackert tycker jag. Ja, det var ett jäkla skött. Jag tror att det blir ett uppslag där. Men det är gött att den gick in, det var en fruktansvärt skörd känsla. Leksand som motstånd då, har varit SHL ett par säsonger. Vad säger du om att få möta dem här hemma idag? Nej, det är väl inget spel som alla andra lag. Sen är väl lite mer folk på läktaren, det är alltid roligt. Men jag tycker att de är ett bra lag, så det är riktigt starkt att vinna. Men ni är bättre? Ja, det är vi definitivt. Men du, jag tänkte på det här. 51 minuter idag tog dina första utvisningen kom. Vad har hänt? Ja, du kanske är lite disciplinerad. Nej, men det är, jag vet inte fasen. Jag tycker vi ska ha mycket mer powerplay. Vi äger upp domaren, vet inte fasen vad man gör. Men sen riktigt bra boxplay igen, så det var skönt. Är boxplay någonting ni har tränat på? För det ser sannoliken ut så. Ja, vi tränar mycket powerplay och boxplay. Så när vi väl tränar powerplay så tränar vi boxplay automatiskt. Så det, men det gäller att vara aggressiva, det tycker vi. Ny match redan på lördag. Timrå kommer hit till Nobelhallen. Bara en dag ledigt, det vill säga. Vad gör du imorgon? Imorgon så äter jag nog en god lunch. Och sen ska jag nog plugga lite. Och sen kanske jag lagar en god... Jag tror att det kan bli en liten carbonara med någon god parmesanost till. Inga hamburgare? Nej, inga hamburgare den här gången. Jag får spara ner på dem. Men du, hur firar du den här segern då? Någonting speciellt ikväll händer väl? Nej, jag ska ut och springa nu i 15 minuter. Sen ska jag nog hem och försöka sova. Hur funkar det att kombinera studierna med hockeyn just nu, tycker du? Jag tycker det fungerar jättebra. När det är varannan match här så blir det svårt att koncentrera sig. Men det är bra lärare som hjälper mig mycket, så det är skönt. Gött, då ses vi på lördag då. Thanks.